påbörjad! Nu åker de i. Jag släpper det då, eller? Vi börjar med den här så får vi se. Så ja, nu har vi hittat vår första skjuts på resan. Vad heter du? Anders heter jag. Anders. Och vart är vi på väg? Vi är på väg till Trelleborg just nu, så att vi kommer lite högre upp än från Smyge. Vad fick dig att plocka upp oss längs med vägen? Nej, men jag har ju själv hitchhikat i Tyskland. Så att jag vet ju vikten av att komma vidare liksom hela tiden. Ja. Och att, Även om det bara är 1 meter eller ja, precis. någon kilometer. Så vill man ju bara komma vidare. Ja. Var är vi på väg nu då? Nu blir det Malmö istället. Det... Möjligheternas stad. Det här var en speciell byggnad. Jajamän, den kallas för Kuken här i Malmö faktiskt. Hur kommer det sig? Jo, men det var ungdomar som åkte hit för att handla sprit förr i tiden. Och då kallade de det bara, vi möts vid Kuken. Så visste alla vad det var. Det är gödigt ändå, ni får lycka till på resan. Ja, tackar. Har vi hittat ett rätt kul koncept? Video och pizzeria, de säljer inte bara kycklingrullar utan de säljer även actionrullar här. Ja. Vi går in och snacka med dem. Ja. Vad kan man göra här då i den här stadsdelen i Malmö? Ingenting. Äta pizza och hyra video. Vad är det viktigaste när man gör en pizza tycker du? Så såsen och degen alltså, och sen osten, det är basen alltså. Nu går vi ner här i källaren på videobutiken. Så vi se vad jag kan hitta här. Oj! Här har vi en skattjakt om ett praktiskt utbud av lite andra sorters filmer. av lite mer barnförbjudet material får man säga. Alltså de senaste 10 åren med internets revolution så har ju de här köparna som gick till en videobutik och gick till de här lite mer diskreta avdelningarna. De har ju flockats in till andra erotiska hemsidor på nätet. Så att detta är ju det här ett historiskt monument. Ja, men det faktiskt det är ett utdöende fenomen här med erotik. Det är ganska kul att vi har snubblat över det här. Det här var spännande alltså. Det måste jag säga. Asian persuasion. Då har vi kommit till vårt första stopp för den här resan. Vi kommer att befinna oss i natt på Sävsta Holmsgatan 31. Som vi har här. Och det var ju Oskar som vi träffade mitt på gatan här i stan utanför den video- och pizzeria-butiken som vi käkade en pizza på. Tjena Oskar. Ja. Dagens värld. Familjen, vad heter vi? Familjen Jensen. Aronsson Jensen. Hej hej. Ja, Oj fan. jag ska vara med. Nu tog batteri. Har du plockat många liftar i ditt liv då? Ja, inte jättemånga, men för att man kör Jag har ju plockat bil. upp en del tycker jag när jag var yngre så tyckte jag att det hände ibland att vi Det är klart vi har skäggiga typer med långt hår. Alltså det var så? Men Hej. Hej. Hur är läget? Bra. Det är bra med mig också. Hallå, god morgon. God morgon. Vad är planerna för idag då? Vi tänkte att Hugo gör en liten photoshoot med kanske mig som modell här på förmiddagen. Iförande klänningar då? Iförda klänningar, ja. Och sen så blir det kanske en liten stros i stan med dem för att göra någonting lite ur komforten idag. Så lite Malmö och sen vidare någonstans då helt enkelt. Och se det. Vilket är det? 80,4? Eller 80,4? Hade jag också det eller? Kan det vara så? Att vi väger likadant. Det hade ju varit helt sjukt. Pröv igen. Nu kör vi ner på 0 här. Jag vet att det ligger där runt omkring, men... Nej, det väger exakt lika mycket. Detta bådar ju för någon typ av tävling.
Kul att se vem har gått upp / gått ner mest under den här resan. Precis. Yes, då startar vi dag 2 och vi ska se vad Malmö har att erbjuda. Jag som kommer från västra Sverige har ju inte sett så mycket av Malmö, så det ska bli kul att se vad vi kommer stöta på för folk och hur allt är i Malmö. Ja. Häng med! Och nu är det dags för ekot. Jag cyklade helt slumpmässigt förbi SVT, så vi tänkte gå in och berätta lite om vår idé eller projekt och se om de är taggade på att haka på. God morgon, god morgon. Eller god förmiddag kan man säga. Ja, det beror på när man stiger upp. Vi håller på med ett litet dokumentärprojekt och tänkte, är det någon man skulle kunna berätta om det här för? Hela gänget som håller på med projektledare och producenter sitter där inne. Kanske vi bara ska gå in och pitcha. Ja, varför inte? Han är alltså programchef för just sånt. Ja. Ring honom. Ah, okej. Vi är alltså inne på SVT och frågar om mat. Och han verkar inte helt svårcharmerad. Nej, en macka kanske man kan få. Vi fick även ett namn på en... Oj, kolla här. Vad är ditt namn då? Törnqvist, Janne Törnqvist. Janne Törnqvist. Tack så mycket för... Tack Janne. Ha det gott. Ha det gött. Om man får liksom knacka på någon som bor här, hade det varit okej med att klappa upp oss och så? De är så vana vid att vi ringer först och så de ska säga OK liksom. Okej. Jag ska visa 43 för den här. Ja, nice. Men ta 49 bara. 43, 49 också. Ja, 49. Okej, tack så jättemycket. Robin. Hej. Din morfar heter Paul. Ja, men då. Jag är din morfar. Eller jag tror Sveriges finaste gym. Ska du ta din mobil eller? En sån utsikt har man ingenstans. Vi har alltså kommit in i Sveriges... Högsta gym eller? Det högsta gym och vackraste tror jag. Ja, Sveriges högsta och vackraste gym. Vilken grej! Problem med magen här, så att... Vad gör du, Robin? Jag sitter och försöker filosofera på livet samtidigt som jag gör mina bestyr. Det känns ju ett ganska ypperligt ställe att göra det här på faktiskt. Oj! Ja, det är många som flyttar för det är jävligt dyrt. Ja. Men är man pensionär så skitar man i det för man lever inte hur länge som helst. Nej, så är det ju. Om ni ser det här så är vi först. Med klänning på män. Ja, Nej, kanske inte. Thomas Di Leva har gjort det i 30 år, men annars... Men om det skulle bli populärt så kanske det är på grund av oss. Vad tycker ni? Så fina ni är. Ja. Supersnygga. Testar vi vår första selfie med kameran. Yes. Vi går här med klänningar på och det är alltså helt seriöst. Det här är inte någon ploj liksom. Nej, vi ska göra en fortsatt lite tack till Li som vi fick på oss igår, så att vi tar lite bilder och så gör vi lite saker utan, det här är lite utanför min komfort för att säga också. Ja, vad är din första reaktion med män i klänning? Jag ska inte säga. Jo, jag får höra. Nej, jag tänkte att det är någon reklamfoto eller nej. Jo, men det är det lite så. Men vad är... Hejsan. Hej! Ursäkta, får vi ställa en fråga bara? Ja. Vad är er reaktion när ni ser män i klänningar? Alltså vi älskar det. Ja, det är bara ju. Det är underbart. Men blev ni lite överraskade eller tänkte ni... Ja, Nej, faktiskt inte. Jag tycker det ser slappt och gött ut. ja, det är väldigt slappt och gött. Ja. Tack så mycket. Tycker du om dem, Hjalmar? Tycker du om kläderna? Vad tycker du om kläderna? Ja. En bra?
Vilket gott körsbär. Det ser lite regnbågigt ut och det ser lite blommigt ut. Ja, det var en bra sammanfattning. Tyckte du de var fina i dem? Ja. Gillar du att ha klänning då? Ja. Men du gillar Kiss också? Ja. Jag tror du menar Kiss som i... Som är Kiss. Som är faktiskt Kiss. Bandet, de sjunger så här. I was made for Loving you, baby. You. were made for loving me. Oj! I was getting enough for you. Baby, can you get enough of me? Hey! Och så kan jag leta mera, men ni får gärna komma på mitt kalas. Jag bor på Kockumsgatan 4 våningen 3. Perfekt ju. Kommer gärna. Och lämnar vi strax Malmö. Vi är på väg, vi har precis fått varsin ekologisk t-shirt här på affären där vi jobbade som vi bodde hos igår. Och det kommer ju vara bra för oss tror jag att ha ju mer kläder desto bättre på något sätt. Det kommer bli smutsigt. Ja, Hugo, vart är vi? Nu är vi i Malmö på Midhem och här har vi hört att det är en rätt bra ficka här där folk inte har fått upp farten riktigt. Så att de har faktiskt en möjlighet till att stanna. Ja. Så vi tänkte ställa oss kanske här i kurvan så att de kan liksom tänka lite och sen köra in till fickan här. Ja, just det. Och det var ett litet tips vi fick av Dan då. Ja. Vi bodde hos dem. Jajamän. Så vi ska testa det. Vi prövar. Ja, det står vi här på väg norrut. Får se om vi hittar någon som är sugen på att plocka upp oss. Vi ska norrut 3 så jag har sett. Det har varit en kvart kanske. 10 minuter, en kvart och Hugo står där framme och försöker få lift. Vi får se. Hejsan vloggen. Dags för att summera dag 1 här på vår resa. Yes. En dag som ändå, man får säga, har kantats av väldigt goda bekantskap. Positivitet får vi säga. Vi har fyllt den här första dagens loggbok med. Och då så här bara sa vi lite på skoj. Det är lika bra att bli varma kläder och frågar efter. Gå in på närmaste restaurang. De har ju Café Smyge där nere på Smyghuk. Och Katte som ägde det stället, hon bara, jajamän, vi brukar ge så här, folk som gör lite galna äventyr. Så brukar jag som tradition. Vi har haft det i 3 år. Men det var ju startskott. Det var en kille som skulle gå själv upp till Treriksröset. Han beräknade 4 månader. Ja. Och då bjöd jag på det. Då hade vi precis fått espressomaskinen. Ja. Så jag bjöd honom på en espresso. Som startskott liksom. Okay. Så tog en bil. Men ni är lite hungriga kanske också. Ja. Ska se, men ni får gärna en espresso också, för det har jag gjort med alla som har kommit in. Ja, men det har varit jätteschysst. Så det är liksom en liten sån grej. Kanon. Alltså, man kan behöva lite starkt kaffe. Ja. Men det är lägga ut det på Facebook. Absolut. Det är lite kul. Absolut. Men vill ni ha macka eller? Ja, jättegärna. Liksom? Alltså, vi är glada vad vi än får. Ja. Men skitschysst. Vad vi har. Men kul. Och nu blir man lite varm i kläderna. Man får lite mer så här, yes, det här går ju att göra. Lite adrenalin. Vi fick en glass under tiden också med en annan liftare som hette Oskar. Jag stod längs med vägen och Oskar här kom och erbjöd mig en glass. Så det tar man ju glatt emot. Han liftade ner till Frankrike på ett dygn. Det är imponerande. Det är rätt bra jobbat alltså. Varför liftade du, eller vad tyckte du var kul med att lyfta? Vi hade inga stålar. Nej. Först skulle vi gå till en park och kolla liksom läget. Sen när vi kom typ halvvägs sen så bara, nej men jag tror inte det händer så mycket här. Så då väntade vi tillbaka. Och så gick vi runt hörnet och gick tillbaka mot skulle gå liksom dit vi skulle lyfta vid McDonalds. Och då kom din kompis Oskar. Ja. Och vi hade inte träffat honom om vi hade gått direkt till liftningen. Då hade vi hamnat någon annanstans idag. Ja. Men han skulle ut och träna så vi hängde på och löpte en liten runda med han. Och sen hoppade vi från en 12, 13, 14 meter. Alltså,
klippa då. Högt var det i alla fall. Och det var för mig det svåraste idag skulle jag säga. Det vi gör här med, när vi är på den här resan skulle vi inte gjort när vi har varit själva. Nej. Tror jag inte. Och när jag hoppade först så kände jag nog att jag måste göra det här också. Jo. Och ju tidigare man bara kör desto mindre behöver man stå och våndas. Ja, därför vi döper dagen till våga ta steget. Där vi ju nog... Det är där man ska börja. Det är där man får börja. Ja, och vi har tagit första steget idag. Summerad och klar tror jag. Ja, skulle jag säga också. Ses vi imorgon.